Varmt välkomna ska ni vara till kanalen som jag kallar Ett Gotland. Jag står här under äppelträdet hemma hos mig här på Gotland. Idag ska vi göra ett recept som ni inte får missa. Och det är en variant på en tonkatsu. Och i dagens avsnitt ska vi göra en variant på den här populära rätten tonkatsu. Alltså det är en panerad fläskbit som man sen serverar med en tonkatsu-sås och liten kålsallad. Sen så ska vi också ha lite stekt ris med gårdagens ris. Samt att vi faktiskt ska göra det här på ett helt annorlunda sätt. Jag ska göra ett tonkatsu-spett tänkte jag. Och det här har jag inte riktigt sett någon annanstans, men jag fick idén när jag gjorde ett spett förut. Det jag trädde på lite bitar och panerade. Vilket jag tänkte, det här måste man kunna göra till en form av japansk tonkatsu. Så det ska vi göra idag. Och vi ska egentligen börja med själva spettet. För det tar lite tid att få till. Och det här handlar ju om förberedelse nu. Speciellt om man vill göra det utomhus. För att det tar sin tid att få det här spettet klart. Och även att man ska fritera ute. Som kan vara lite läskigt. Men det är nästan bättre att fritera ute än att fritera inomhus. Med risk för brand och så vidare. Och här är en karré som jag har låtit fryst lite grann. Så att det blir lättare att skära i väldigt tunna bitar. Man ska vara så tunna du kan. Det är inte alltid helt lätt att skära tunt. Men försök få dem så tunna du kan. Och har du lyxen att ha en skärmaskin så är det att föredra. Eller om du har någon kompis som har en skärmaskin. Då kan du få de här riktigt snyggt skurna. Och vi vill ju göra det här när det fortfarande är fryst. För vi ska faktiskt sen frysa den igen eller stoppa in den i frysen. Och då vill vi inte tina den helt och hållet. Då har vi vår tonkatsu-skivning här. Så ska vi salta det här lite grann. Och fördelen med att man skär den så här är att man faktiskt får salt genom hela biten så att den vrimmas rakt igenom. Annars måste man nästan sprutmarinera den med liksom en form av spruta så man får in en rimlag i biten. Sen ska vi trimma bitarna här. Det här är skitgott att ha som i en köttfärssås eller bolognese eller någon annan typ av gryta. Fredagstacosen. Nu vill vi försöka få liksom det här som små kuber. För sen ska vi ställa de här på varandra. På spettet. Och då vill vi ha dem ganska så lika varandra. Trär vi in spettet så här. Så. Sen låter den här liksom verkligen vara ganska långt ut på spettet. Sen kan vi trimma den här lite till när den här sitter fast här. Så får vi en väldigt fin liten kub. Så, då har vi vårt spett redo här. Så ska vi trä på en plastpåse, för nu vill vi få det tajt här. Man kan också använda gladpack om man har det. Men vi vill ju tajta till det här ordentligt. Så när det här fryser så fryser det samman till liksom en homogen bit. Så snurra till det här ordentligt. Och så knyter vi den här påsen under till så någonting. Så lägger vi in den i frysen så att den får frysa helt och hållet. Och nu när vårat spett är i frysen så kan vi passa på att göra de här såserna. Så då börjar vi med den här klassiska tonkatsu-såsen. Och då ska vi ha ketchup. Vi ska ha worcestersås. Det där har ju man ju svårt att säga. Jag säger antagligen helt fel. Sen ska vi ha lite sesamolja med chili, men inte så mycket. Och sen japansk soja. Och de här såserna nu, de är väldigt smakfulla och väldigt kraftfulla så. Det ska de vara också. För att, som jag tjatar om alltid, så en sås bör smaka väldigt mycket. För att sen när man får den på rätten så kommer den att flyta ut och ihop med alla andra smaker och bli väldigt, väldigt bra. Och sen tycker jag att det är väldigt smidigt att ha en sån nappflaska. För då kan man väldigt enkelt bara dressa på sin rätt sen när man väl ska äta. Samt att man kan lätt förvara den i kylskåpet. Sås nummer två. Då är det en majonnäsbaserad sås. Som vi har gochujang pasta. Och det är som en fermenterad chili pasta. Som jag tycker är
väldigt schyssta användare. Det blir en väldigt fin färg också för det första. Men sen så ger det också en schysst hetta som inte hänger kvar så länge. Ska ha lite sesamolja och det här är en chili sesamolja. Vi ska ha soja och fisksås. Och sen i den här ska vi även ha ingefära. Och ett smart knep här att skala ingefäran. Så tar man en kniv så här och skalar till exempel. Då får man bort halva ingefäran. Till. Men tar man en sked och drar av. Då får man verkligen bara skalet. Sen behöver man inte skala hela. Man behöver bara skala den biten man ska ha. Ska vi även ha limezest här i. Så rör vi ihop det här. Ska vi smaka det här? Ska vi smaka det här? Oh, mycket smak. Härlig hetta. Sesamoljan gör verkligen pricket över it här. Det är, sesamolja borde man ha mera i, även liksom matlagning från andra kulturer, för det är så jäkla gott. Även den i nappflaska såklart. Där är den klar. Då återstår det egentligen bara att förbereda kålsalladen innan vi ska börja med vårat spett. Här kan man ha vilken kål man vill. Man kan ha rödkål, man kan ha vitkål, man kan ha grönkål. Men här har jag valt att ha spetskål. Det är väl en typ av vitkål, men mycket mildare. Lite så här mindre i bladen också än vad en traditionell vitkål är. Gör också att man får en så här härlig, fin textur i det här. Använder jag mandolin. Det är någonting som de flesta också bör ha. Och sen till skillnad på när man har en tjockare kål, som man kanske vill ha, det här är liksom en mandolin från 1 till 4. Kanske man vill ha nummer 1 för att den ska bli väldigt tunn och fin. Så har jag den här på tredje inställningen, alltså näst tjockast. Och då blir det ändå så här, så titta, jättefina små strimlor. Så behöver inte vara tunnare än så. Har du ingen mandolin så, och är väldigt duktig på att skära med kniven, så funkar det minst lika bra. I här vill jag också ha en liten morot. Då trimmar jag av dem så. Och sen använder jag mandolinen här också. Bara skära strimlor så här. Sen lägger vi dem på varandra. Och sen så strimlar vi dem här så tunt vi bara kan. Sen ska vi egentligen bara ha lite tahini i, och det är lite så här rostad sesampaste. Och sesamfrön. Sen ger vi det här liksom bara en omrörning här nu. För det här ska egentligen bara vilja liksom tillföra en krispighet till den här rätten. Fräscht, krispig kål. Sen har vi alla andra såser som ligger uppe på. Man behöver inte alltid liksom krydda varenda liten detalj i en rätt, utan det kan vara så att den neutrala i kålen liksom lyfter alla andra smaker med tanke på att de är så pass smakrika. Här har vi vårt spett. Nu har det också legat ute lite grann så att själva den utvändiga delarna liksom hinner tina lite grann. Så ska vi panera den här i en helt vanlig panering med mjöl, ägg och panko. Ägget vispar vi bara upp lite grann. Är det så nu att ni har gjort som jag har gjort och saltat mellan lagren, behöver vi inte salta någonting här. Det kommer inte att behövas alls. Däremot så kan vi ha lite sesamfrön i själva topppaneringen i pankon. Sen är det ju bara att doppa ner. Och mjölet här kan man liksom gno in lite grann. För det här är ju till för att bara liksom torka till ytan. Det ska inte vara ett tjockt lager med mjöl. Utan det ska bara skapa liksom fäste för ägget. Så skaka gärna av det så mycket som möjligt också sen. Så. Sen har vi äggen. Och se till att få, det är lite pill det här, men det är det som är kul också med matlagning, att man kan få tillåtas att göra någonting som kanske inte är helt vanligt heller. Och lite pilligt, för det är någonting som man känner när man blir bjuden på mat, att är det ett stort hantverk som ligger bakom det, så gör ju det upplevelsen, tycker jag i alla fall, betydligt bättre. Då vet man att personen har lagt ner mycket kärlek och tid på att få till den här måltiden. Så där går vi över
till vår panko. Här däremot kan det vara väldigt trevligt att få ganska mycket, så försök verkligen få fast det här över hela. Så, nu går vi lite snabbt till grillen där oljan står och väntar, så friterar vi den här. Nu har vi oljan och ska se vad den håller för temp. Den håller 100. Den ska hålla någonstans 180-170. Och det är där den ligger nu. Den ligger runt 180. Och den får ju gärna hålla den tempen när man sen släpper ner den här. För att sen så kommer det att gå ner ganska snabbt i temp. Och den här är ju fryst, så vi vill ju ändå hålla en ganska låg temp så att den blir klar rakt igenom. Men vi sänker ner den här. Och nu vill jag att den här ska ligga här nu. Tills den får fin färg. Då vänder vi på den. Så nu är det perfekt att ha ett ganska långt spett. Och nu fattar ni varför jag också la den i framkant av själva spettet. För att komma lite längre ifrån elden. Och nu friterar vi den ordentligt på alla fyra sidor. Skulle vi börja vända den här nu hela tiden, då skulle den kunna släppa paneringen lite grann. Så håller vi lite koll på temperaturen, men någonstans mellan 150 och 170 grader skulle jag vilja ha den nu första. Sen kan man gärna trycka på det lite i slutet så man får en fin yta på det. Nu har vi fått en riktigt schysst yta och våga fritera det här ganska länge nu. Både för att det ska bli klart rakt igenom, men också för att du ska få en riktigt krispig yta. Sen lägger vi upp det här på ett fat med hushållspapper så det får rinna av sig. Och nu är det egentligen bara att steka vårt ris. Och här vill jag egentligen bara steka upp riset så att vi får lite krispighet i det. Och inte heller så mycket annat till. Utan det är saltat när det är kokt. Och sen så ska det här vara mer för att fånga upp alla de andra smakerna. Och när det är stekt, då är det dags att servera. Här har vi vårat tonkatsu-spett. Ser väldigt gott ut tycker jag. Och jag har ju valt att lägga upp det på det här sättet. För att man enkelt ska se vad det är för någonting. Och att alla smaker ska liksom gifta sig med varandra. Och sen har jag riset i botten. Och sen det här spettet. Alltså det är ju lite roligt. Nu ska det bli jäkligt kul att se hur det här blir. Visionen här är ju att man tar det lager för lager liksom. Från toppen och går neråt liksom, så man får frasigheten från den här paneringen. Men vi drar av den här först. Kolla. Och sen så ska vi provsmaka såklart. Alltså wow! Helt ärligt, mycket bättre än vad jag hade visualiserat mig. Det här är ju det man vill åt när man käkar en tonkatsu. Alltså, jag älskar ju att den är i lager. Den är mör och fin från grunden. Och sen så har du mycket panering som ger en väldigt god smak. Och sen är det lite hantverksmässigt att trä på spett. Att göra det över öppen eld har ju sitt till också. Och sen så är det väl ett nytt sätt att servera en tonkatsu på, antar jag. Nu hoppas jag ju verkligen att ni vill laga det här receptet. Och receptet, det hittar ni på min Instagram med samma namn som den här YouTube-kanalen. Och tills vi ses nästa gång, hoppas jag att ni har prenumererat på kanalen. Ta hand om varandra. Ses vi snart igen. Hej då!